Se ljuset i allting. Var positiv. Den här liknelsen handlar om två grodor som trillade ner i en stor skål med grädde. Och det var långt upp till kanten, så långt i alla fall så de kunde inte hoppa upp där på långa vägar. De simmade runt hela vägen och de skulle kunna på något sätt kunna hösa sig upp, men de var trillade ner igen. Och efter en stund med många simningstag så gav den ena grodan upp. Han sa det till sin grodkompis. Hänger du med ner, sa han. Jag giter inte mer. Det finns ingen logisk förklaring eller anledning att vi sitter här och simmar runt här. Och vi kommer ändå till att försvinna av utmattning. Så följde inte med, så sa jag adios amigo. Och den andra grodan följde inte med och simmade vidare, medan hans kompis då, pessimisten, han dök till båten, gräddebåten, och kvävdes där och lämnade jordiska. Den positiva grodan simmade vidare hela tiden. Jag vet inte om han förstod det, men det är någonting i alla fall som gjorde att han simmade vidare och vidare. Efter en liten stund så blev grädden tjockare och det blev tjockare och tjockare, och han simmade vidare. Det var svårare att simma, men till slut blev det som smör. Och då hoppade den där grodan upp på smöret som var högt uppe vid kanten, och plötsligt så nådde han ju ringen på kastrullen. Vad sa ni? Positivismen. Ge aldrig upp.